Marcus Axelsson lämnar Växjö BK efter säsongen. Varför? Ja, jag har ju fått en tjänst genom jobbet som innebär att jag kommer att flytta. Så jag kommer att flytta ner till Schweiz nästa vecka. Så det blir lite svårt att spela kvar i Växjö BK. Det är inget pendlande då alltså? Det är inget pendlande, men ja, det känns trist. Du har varit 5 år i Växjö BK totalt. Vad är ditt starkaste minne från de här 5 åren? Starkaste minnen är nog seriesegern i Elitfyran och Litauenresan går också till historien. Fotbollsmässigt, vad har du utvecklats under de här 5 åren? Jag kom ju till BK som anfaller yttermittfältare och har spelat de sista 3 som ytterback. Så min defensiv har ju blivit bättre förhoppningsvis i alla fall. Du flyttar alltså till Schweiz. Var i Schweiz flyttar du och vad ska du göra? Jag kommer flytta till Basel. Kommer att jobba på IKEA som ligger precis utanför Basel. Så jag får försöka provspela med Behring Safari och grabbarna i FC Basel. Sitta och fika lite sånt med honom på onsdag. Precis, får kontakta honom på Facebook så får vi se vad som händer. Till sist här Marcus, jag har fått 2 mejl här om från folk som är lite oroliga angående VBK-bloggen nu. Vad händer med den? Den lever i allra högsta grad och jag kommer väl avsluta med något inlägg här och sen blir det ikväll när vi har lite spelarfest så ska det avslöjas en ny bloggare som kommer att ta över rodet då, så den kommer fortsätta. Lycka till i Schweiz. Tack.